Det innebär ju att vi ska skaffa fram platser för nyanlända, och det kan handla om platser som att vara med en forskare eller vara med någon som jobbar på närservice eller någon som jobbar på antagning eller ja, vad som helst. Och vi har sagt att minst 10 ska vi väl lyckas med, och gärna fler. Och när kommer det här att bli aktuellt? Alltså redan nu så är vi villiga att ta emot, så fort det finns en förfrågan så är vi öppna för det.